Amen. Okej, Alex? Okej. Bra, då börjar vi. Här, varsågod. Väljer du att sola på stranden eller i solarium? Stranden. Okej, fotboll eller innebandy? Fotboll. Hemmafest eller fest på krogen? Hemmafest. Nej. Sovmorgon eller gåtur på morgon? Sovmorgon. Hur många frågor ska man ställa? Du kan ta nästa. Nummer två. Hej, mitt namn är Maliska. Lovale! Hur många år är du? Jag ska fylla 18. Va? Vad går för program? Handelsprogrammet. Ja, där finns det mycket fina tjejer. Väljer du att jobba för 50 000 i månaden eller bara tar 50 000? Jag bara tar 50 000 på dig. Jaha. Håller innebandy för dig då? Innebandy. Är det din första Dreamhack eller har du varit på flera? Första dataplatsen. Ja. Alex, ska vi ta nästa? Det kan vi göra. Hallå, vad heter du? Hej. Och vad väljer du av innebandy eller fotboll? Vilket program går du? Är det ditt första Dreamhack som du är här på eller? Min andra gång med dator. Ska du ta nästa, Alex? Ja. Kan du fråga henne om hon kan sjunga trollololololol? Kan jag göra. Och hur många år är du? Jag fyller 18 år. Ja, då kan du... Kan du sjunga trollololol? Nej, jag är väldigt dålig på det. Kan vi få höra den då? Ja. Okej, är det att fixa? Ska jag fråga produktionen, går det att fixa? Ja, det kommer. Du kan fråga några till frågor så länge. Och vad väljer du av innebandy och fotboll? Fotboll. Ja, 2-2. Och vilket program går du? Jag går också handels. Ja, allihop då. Bor du i Jönköping eller har du rest dit långt ifrån? Jag kommer från Stockholm. Ja, då har vi lite mer än in bara intresse för det. Men Alex, ska vi avsluta den här intervjun med trollololol? Kan vi göra. Ja, men då så. Karin, du kan ställa dig upp så kör vi lite musik. Hur mycket bänkar du? Inte allt för mycket. Mina armmuskler är väl inte de bästa. Lårmusklerna där hon ska sitta fina lårmuskler, alltså cykelrumpor alltså. Ska vi ta nästa eller vill du prata lite mer? Nej, det låter... Vilket nummer var det där då? Fem, ja, ja. Kom på nästa. Hallå. Hej, vad heter du? Josefin. Och du, hur många år är du? Jag är 16. 16. Och hur mycket bänkar du då?
10 kilo hantlar. Ja, det är väl ganska okej då. Och vilket program går du? Jag ska börja samhälle. Samhälle, ja. Så det blir ditt första år? Ja. Ja. Och vad väljer du, att sola på stranden eller i solarium? På stranden, tror jag. Ja, okej. Okay. Ska vi ta nästa? Ja. Hej. Hej, vad heter du? Jag heter Lobba. Och hur mycket bänkar du? Jag brukar bära runt på min bästa vän. Sväger 35 kilo hela tiden i alla fall. Jaha. Och vad går du på för skola? Jag går i gymnasiet och utbildar inom vanlig terapeut och huvudterapeut. Är det ditt första Dreamhack eller har du varit på flera? Det är mitt tredje. Jaha, flera. Ska vi ta den sista damen bara? Ja. Hallå? Hallå, vad heter du? Lisa. Lisa, ja. Hur många år är du? 16. 16, ja. Publiken låter lite konstigt, tycker jag. Vilket program går du? Natur. Natur, ja. På vilken skola? Hur många gånger har du varit på Dreamhack? Det är första. Första. Nörd, känner vi oss redo? Ja, det känns väl bra. Ja, men du ska få tänka efter vilka nummer du ska säga då. Typ 1, 2, 3 eller 4. Det är 4 stycken du ska välja. Så kan vi se vilket nummer publiken röstar på. 8!